Om detta ser ni i svensk press. Att det finns en censur. Och censuren ligger här. Och inte i Indien. Det är en viktig sak. En annan sak är att jag tror att det finns överdeterminerade skäl till detta. Och det är ju att vad striden rör sig om i den här delen av Indien så är ju de som bor där. Det är ju det mineralrikaste, vattenkraftrikaste området i Indien. Och storbolag och regeringen söker sälja ut detta till internationellt storkapital. Men för att genomföra detta måste man ju rensa det på folk. Och folk vill inte bli rensade. Det är där har ni sådant adivasiernas kamp för sina rättigheter. Och det är stora delar av Indien. En annan sak är att det här upproret som hållit på ända sedan Naxal Bari 1967 och det har hela tiden växt och utvidgats och det är inte de här områdena. Ni har säkert läst om de 100 000 så fattigbönder, det är så, fattigbönder som begått självmord för att de inte kan betala skulderna. Det är säkert, det har stått också i svensk press. Men det är klart att om man är minsta politisk så säger man att det är effektivare att slå ihjäl, om man nu ska slå ihjäl någon, är det effektivare att slå ihjäl indrivaren än att hänga sig själv. Och ändå effektivast är att sluta sig samman i en social kamp för sina rättigheter. Och det är vad det handlar om. Men det ni ska också komma ihåg med denna bok, den baserar sig också på mina erfarenheter från Indien ända från diskussioner om Indien ända från 47 och erfarenheter av Indien från 58 och framåt där bort där länge. Men att det är mina reflektioner. Sen finns det en massa, för att vad vi gjorde är att när vi lämnar detta område och talat, diskuterat med generalsekreteraren och de här olika ansvariga för partiet och Folkets befrielsegerilla, som alla går med naturligtvis en väldigt så här, död eller levande, 100 000-tals kronor på huvudet, så lämnade de oss utskrifter, eller lättare sagt, på instick på datorn. Exakt vad de hade sagt. Så detta är våra officiella ord. Och jag menar att boken består dels av min rapport, mina reflektioner och dels av deras som ligger då på nätet. Om ni går in på redstaroverindia.se så har ni det materialet. Och man ska ihåg att det finns detta dubbla budskap. En annan sak som ni också ska komma ihåg, det är att det här är ett stort och blodigt krig, och det beror inte på att naxaliterna är särskilt blodtörstiga eller våldsfixerade, utan på att den härskande klassen är oerhört våldsfixerad och att de försöker med alla metoder utnyttja både kastmotsättningar och annat för att hålla nere folket, suga ut det. Och vad naxaliterna gör, det är att de ställer sig emot det. Här finns någonstans, texten till Ganapatis generalsekreterare, den ligger där. Den är översatt till svenska. Det finns flera delar sen som finns bara på nätet. Men det ska ni läsa, för då har ni deras egna ord. Man får göra en viss skillnad mellan vad jag säger, jag citerar det, så jag ger bakgrunden. Men det är hur jag ser det och vad de själva säger. Det viktiga när det gäller Indien är att hela talet om icke-våldsliga Indien är, som många av er säkert vet, dys. Gandhi var en genial politiker. Ni vet, ni har sett bilder av denna strikta London-advokat som plötsligt förvandlar sig, går i dhoti och barfota som en indier. Ingen dåtida kommunistledare i Indien förmådde förfolkliga sig. Men Gandhi hela sitt uppträdande, han var
han var indier. Han var en genial politiker på många sätt. Men om ni tror, om ni har fått för er att Indien blev självständigt på grund av icke-våld, så är det nys. Den stora kampen i Quit India-rörelsen 1942 var mycket blodig och mycket hård. Det är bara det att av politiska skäl så sades ju ingenting i svensk press om detta. I nu, som var en anständig antinazistisk, borgerlig, liberal tidning, nämndes Gandhi då en gång som senil ungefär. Och Bås en gång som kvissling. Så att, vad vi måste vara klara över, att censuren ligger här. Det fanns olika skäl till detta. Enkelt uttryck, det var ju mot de allierade britternas vilja att sprida någonting om detta. De spred ju, om du säger att du hade ett folkmord med mellan 3 och 7 miljoner döda som organiserats av Churchill, så kom ju ingenting om detta. Men det kom ingenting heller i nazistpressen, eller mycket, mycket lite. Därför att Hitler var ju sannoliken inte för någon indisk självständighet. Han ansåg ju att britterna borde härska över detta underfolk. Och följden blev att det blev töst. Det är nästan ingen som visste någonting om det. Så vi måste veta att det bestäms av andra intressen. Men i Indien så är detta diskuterat. Varför fick då britterna lämna Indien? Det är mycket enkelt. De hade ju slut på alla pengar. De hade plundrat Indien mycket länge. Nu överfördes det lilla kapital som fanns kvar i Indien. Det användes i Indien och britterna förlorade. De hade inga ekonomiska resurser. Det var det ena. Quit India-rörelsen hade de visst kunnat slå ner och många döda, och fast det var stora områden vid kusten i Bengalen som var realt befriade med våld. Det var många döda. Men sen när de tvingades och skulle tvingas gå, då gjorde ju flottan myteri. När de skulle ställa de här Indian National Army som hade kämpat mot britterna i Burma, när ledarna för det skulle ställas inför rätta, så gjorde flottan myteri. Och de kunde inte lita på de väpnade styrkorna. Och ni vet, en härskare som inte kan lita på sina väpnade styrkor, som inte har några pengar kvar, de kan intrigera på olika sätt, men de får ju lov att officiellt lämna. Det var det som hände. Gandhi var genial på många sätt, men icke-våldet, dels var det inte vidare mycket icke-våld, och dels satte ju gravtekniken i en bra teknik om du kan göra det inför offentligheten. Om du har tv-kamerorna på och så vidare, så är det bra med icke-våldsaktioner. Men om militären får härska ostört, så skjuter de ju ihjäl icke-våldarna bara. Det har de gjort hela tiden. Vad som sker nu i Indien, det är ju att stora delar av Indien befinner sig i uppror. Frågan är, under vilket tidsperspektiv? De ger naturligtvis ingen sig själva, men de talar om det långvariga kriget. De har hållit på i den här fasen sedan 1967. Det är också en annan sak som är viktig, som i alla strider, i olika strider, har varit olika strider. När jag var där 1980, så talade en dåvarande kommunistledare, en majsledare, sa till mig två saker. Det ena är att vi måste inse att rörelsen är ju djupt splittrad, därför det fanns ingen nationell ledare. Du vet, olika lokala ledare med olika, det var en serie partier. Nu är det faktiskt, har de ett enat, de har nått fram till ett enat riksparti och slutat också bekämpa varandra till stora delar. Fortfarande motsäckade det alltid. De har också utvidgat arbetet stora delar av den nya medelklassen. När man talar om medelklass så måste man inse att ingen klass i mitten. Det är kanske undre delen av en överklass. Å andra sidan, Indien, man måste tänka också på det. Indien är å ena sidan utvecklad. Ni har den här tekniska utvecklingen, datorindustrin, rymdteknologin och annat. Det är mycket högt.
Och du kan nog utgå, man kan nog utgå från att den indiska tekniska utvecklingen ligger högre än den svenska. Det är inte, ingen svensk ingenjör kan komma till Indien och bland de underutvecklade, det är tvärtom. Så de blir högsta världsklass, och det gör de också i intellektuella saker. Tänk på att Indien är det tredje största landet för böcker på engelska språket. Och det är en enorm diskussion. Och den är hög. Och det är klart att om man vill ha en intellektuell diskussion i ämnet, så får, kan man, det finns ingen jämförelse mellan den nivå på vilken man kan diskutera i Calcutta eller Bombay eller Delhi och i Sverige. Sverige är alltså intellektuellt betydligt under den indiska nivån. Det är den ena sidan. Å andra sidan har denna massfattigdom. Och sen har man den relativt öppna diskussionen. Sverige är ett slutet land i jämförelse med Indien. Också av politiska skäl slutet. Man sa alldeles nyss, det hade inte gått i Indien att skapa en komplett tystnad om det militära spåret i Palmebordet, i Estonia-katastrofen, eller för den skulle den märkliga ubåtshistorien. Men det gjordes i Sverige, men liknande kan inte ske i Indien, på gott eller ont. Och det, jag tycker att det är i och för sig gott. Vad jag skulle vilja säga, framförallt om Indien, jag måste se att det är en långsiktig kamp som pågår. Basen är en folklig kamp för den egna jorden, för den egna skogen, de egna mineralresurserna. En annan sak är att då kan ni säga, men herregud, Indien är en av de mest välrustade länderna i staterna i världen. Och skulle inte indiska armén. Och här kommer in ytterligare en sak som är väldigt intressant. Indiska arméledningen. De har en ytterligt motståndare till stora militära ingripanden. Det är så märkvärdigt att här skulle röra sig om 7 gånger Kashmirs storlek. Dels för att upproret är mycket större, men dels också för att de är inte säkra på att de kan lita på sin armé. Om armén på allvar sattes in i det här, då har ledningen för armén påpekat att då är det en risk för att den splittras. Det är likadant som flygvapnet ingriper delvis, men en total flygvapeninsats, ungefär som Förenta Staterna försökte i Vietnam på sin tid, skulle i och för sig antagligen kunna till stora delar utplåna gerillan. Till stora delar var inte helt. Men framförallt skulle den spränga Indien. Jag menar så att det är en väldigt komplicerad situation. Och det är klart att naxaliterna, de indiska maoisterna, de försöker också skapa allianser också långt in i de militära leden, eller med de olika, det som på bland marxister kallas den nationella bourgeoisien, det vill säga en allians med mycket stora delar av folket. Så det är en djupt komplicerad situation. Det är inte så att här står de ena och där står de andra. Men det betyder mer komplicerat än så. Vad som är viktigt för oss, jag tror det finns också några, att vi får lov att skapa en solidaritet. Jag tror vi har en flygblad där borta någonstans som borde delas ut. För vi har börjat till en solidaritetsorganisation med det indiska folket. Märk väl att det inte är en solidaritetsorganisation som exakt hamnar på bara vad säger, det partiets sida, utan på de grundfrågorna. Ungefär som när man byggde upp en gång solidaritetsorganisationer med Vietnam, vietnamesiska folket, eller med Sydafrika. Vad jag har försökt i den här boken, det är att ge en personlig bild, ge en bakgrund, och i den ingår naturligtvis också att det finns kulturella skillnader.
det är inte bara Sverigedemokraterna begriper inte vad de säger. Men det är klart att det finns kulturella skillnader mellan olika länder. Och jag citerar här Mao, en text som var mycket spridd för kulturrevolutionen och sen nu också sprids i Indien. Och det är när han frågar sin, jag tror det är sin kusindotter eller vad hon är, som går i skolan. Läser ni Bibeln, kristna Bibeln och de buddhistiska sutrorna? Och hon säger, nej, hon var ju revolutionär. Och han påpekar att hur kan ni förstå någonting om utrikespolitiken om ni inte gjort det? Du säger, och det är alldeles sant. Vi måste vara klara över att exempelvis Marx upptäckte jag ju så småningom när jag bodde i Indien och läste honom lite med indiska ögon, att det är klart att han och Engels oftare refererar till Bibeln än till tyska filosofer och brittiska nationalekonomer. Varför det? Inte för att vara troende, men han liksom jag, liksom ni, är ju uppvuxna i den här kulturen och har den i bakhuvudet. Och det blir naturligt att komma med citat, att det är lättare, du kan ta nålsöga, att det är lättare att komma in och så här. En text som antagligen blir totalt obegriplig i Kina eller Indien eller liknande. Detta måste man förstå. Vad Mao gjorde som var så genialt var att han siniserade marxismen, gjorde den begriplig.